Falköping är verkligen forntidens stad. Ja, inte som ett konserverat Pompeji, utan staden vill bli känd genom att lyfta fram och värna forntiden, på samma sätt som Skara värnar om sin koppling till medeltiden. Det finns fornminnen på lite olika ställen i Falköping och bygder runt staden. Det finns fornminnen på Ekornavallen, men även på Falbygdens museum. Men så även på olika platser i staden, som i trädgårdar och så även här i stadsparken. Planteringsförbundets park Plantis. Det är till och med så att i Falbygden finns över 250 gånggrifter, vilket är 2/3 av Sveriges samtliga funna gånggrifter. Här i parken kan vi se gånggriften Kyrkerör. Att bygga en gånggrift under bondestenåldern var onekligen en bedrift. Griften har en kammare och en gång, och alltihopa var en gång i tiden täckt av en gravhög. Inne i gravkammaren, som där har använts ännu under järnåldern, med tanke på att det har gjorts fynd i denna av en kam från denna period, begravdes människor sittande och insvepta i djurhudar, och gåvor av bärnsten och djurtänder medföljde dem. Fynd av flinta och krukskärvor utanför gånggriftens östliga ingång tyder även på att ceremonier har hållits här. Tidsepokerna i svensk forntid är en aning omstridda, både vad gäller namn och tidsangivelser. Men det är ju inte så ovanligt när det gäller äldre historia, och här till och med förhistoria, att det är på detta sätt. Någon gång, kanske ungefär 4000 före Kristus till 1800 före Kristus, var det den yngre stenåldern, som även kallas bondestenåldern. Det var då man var jordbrukare jämfört med den äldre stenåldern, som också kallas för jägarstenåldern, då man var jägare och samlare och inte bofast. Och då byggde man heller inga sådana här stora ståtliga gravar av förståeliga skäl. Sedan efter bondestenåldern kom metallen in. Först koppar och så småningom då brons, och vi gick över i bronsåldern. Även om den kallas för bronsåldern så var de flesta redskapen ändå gjorda av flintsten. Bronsen var ju för smycken som hövdingar kunde pryda sig med och ha som statusmarkörer. Bronsen var ju någonting mycket dyrt, denna legering av koppar och tenn. Bronsåldern var en varmare tid i Sverige och troligen en rätt trevlig period. Omkring 500 före Kristus och drygt 1000 år framåt talar vi om järnåldern. En tid då klimatet istället blev kallare och järnredskap allt mer kom att ersätta redskapen av flintsten. Och när järnåldern tar slut någonstans på 700-800-talet pratar vi kanske då om vikingatiden. Om vikingatiden har funnits som egen epok egentligen, vilket kan diskuteras förstås. Intill gånggriften finns ett fornminne till. Den stora skålgropstenen Ballersten. Ballersten lär ha varit stenar under äldre tid som har stått lite ostadigt. I denna sten finns det över 40 skålgropar. Gropar där offer har skett. Och det är ju faktiskt den vanligaste typen av hällristning i Sverige. Hällristningar, som annars Bohuslän är mycket känt för, speciellt trakten runt Tanum. Skålgroparna är ju mest typiska för bronsåldern, men förekommer även under stenåldern och järnåldern. Och offer i dessa gropar där har förekommit ända in i vår tid, och det lär enligt folktron ha kallats för älvkvarnar. Här skulle älvorna ha malt sitt mjöl, sade man. Ballerstenen här, den stod förresten ursprungligen vid Ranten, men den flyttades hit år 1899. På 1800-talet kunde förresten fornminnen fara rätt illa. Sankt Olofsgatans ombyggnad vid mitten av 1800-talet drabbade gånggriften, men denna kom senare på 1920-talet att restaureras och återställas igen. Forntidens människor tänkte säkert en hel del på döden och på offer till sina gudar och lade mycket energi på sina stenkammargravar. Det är klart, jämfört med andra forntida kulturers gravar
till exempel Egyptens pyramider eller de enorma gravskatter som skickades med faraonerna som begravdes i konungarnas dal i Egypten. Då är ju inte bärnsten och djurtänder så mycket att skryta med. Men dessa fornminnen är dock en länk till vår forntida historia. Till de människor som levde här innan Sverige ännu fanns. En tid så annorlunda mot vår. Men frågan är om människorna då tänkte så annorlunda mot dagens. Skalar vi bort alla moderna prylar och moderna tankar så är steget mellan oss och dem kanske inte så långt. Denna känsla blir särskilt påtaglig vid ett besök i Ekehagens forntidsby i Åsarp. Så vill du uppleva forntiden i Falbygden, varför inte göra ett besök i forntiden på Ekehagens forntidsby?